Skobutiken Diva ligger på Västerlånggatan 40 i Gamla stan, på den mest baserade turistgatan i Gamla stan i Stockholm. Diva 40 erbjuder kängor och boots, sandaler, sandaletter, promenadskor, loafers, pumps, ballerinaskor, stövlar, stövletter. Skobutiken Diva erbjuder äkta italienska och spanska skor till bra kvalitet, bra pris, bra service. Etablerande för 45 år sedan. Välkommen till Diva 40.